Hej! Jag heter Etienne de Gunville. Jag är Frankrikes ambassadör i Sverige. Och jag är idag väldigt glad över att kunna presentera Le Tour de Suède. Franska institutet ska ut på turné i Sverige. Denna vår är på flera sätt en bra tidpunkt. Vi kan efter 2 år av pandemi äntligen arrangera publika event. Dessutom är Frankrike ordförande land i Europeiska unionen just nu. Franska institutet arbetar med att främja franska språket, högre utbildning, forskning och kultur i Sverige. För oss på Franska ambassaden och Franska institutet är det mycket viktigt att nå ut till hela Sverige. Därför kommer vi i år att resa söderut och besöka 11 städer. Och nästa år går turnén norrut. Skol- och universitetsbesök, möten med kommuner, lärosäten och skolledningar, seminarier om studier i Frankrike, alumnkvällar, filmvisningar och mycket mer står på programmet. Jag kommer själv att medverka vid 2 studentdebatter under Tour de Suède. En på Stockholms universitet i början av turnén samt en på Linköpings universitet vid slutet av turnén. Följ Tour de Suède på Franska institutets hemsida och på sociala medier. Men framförallt, kom och träffa oss ute i landet. Vi ses!